Gör han så mycket? Så ja. Häller strilande. Kom igen. Jag hämtar hur mycket vatten är det? Det är helt strilande. Gör det. Tänk att det mjölk. Den, okej, för att den ni tänker ska vara full i vatten i andra ändan. Ja, men tänk, det finns nog en del i slangen innan. Ja, vi har lagt ut, vi har vikit där borta så det kan inte rinna ut i alla fall. Nej. Fan, vilken teknik vi har. Ja, men du, du får sträcka på det. Sänkta lite upp. Det går inte. Det var dum du var, Benga, nu. Det var idiotiskt, Benga. Det var skitbra. Gör du en rota och springer dit bort? Ja. Och så håller du här högt här då. Hela vägen slangen då. Ja. Ja, ni kan fylla hela slangen. Det rinner inte ut på andra sidan. Nej. Gör det? Varför inte det? Så är det luft som tar emot i andra. Ska jag hämta mer nu eller? Nej, stopp. Där, håll högt här nu. Och så Bengt åker bort med slangen. Bort med Henke. Vi tänker. Vi tänker bara. Vi tänker. Ja, var du bak här vidare? Nej, det är fel. Jo, det är rätt. Är det rätt? Ja, just det. Förlåt. Håll högt bara. Det är fan. Han har fått i så mycket vatten. Nej, jag ska pusha på lite. Nu kommer det vatten nu. Vilket tur. Jag jobbar på. Ja. Kom igen då. Kom igen. Det kommer räcka. Kan börja bygga.